vårt förhållande lider brist på romantik, så saknas det för den skull inte alls någon dramatik. Det finns en massa namn på relationsproblematik, men jag föredrar att kalla det platonisk erotik. Jag föredrar att kalla det platonisk erotik. Ja, denna vår gemenskap brukar få utstå kritik. Förbannas gör den av såväl protestant som katolik. Men deras syn på livet kan benämnas mot antik. Om man tänker efter är den rätt osannolik. Ja, om man tänker efter är den rätt osannolik. Om jag slutar funka får jag gå till en klinik och få små blåa piller för förbättrad hydraulik. Så kanske jag får bukt med min avtagande fysik och vi kan fortsätta att ägna oss åt gymnastik. Ja, vi kan fortsätta att ägna oss åt gymnastik. Min konkubin och jag, vi har det bra i Örnsköldsvik. Utsikten från fönstret den är nästan magnifik. Jag ser på hennes kanske något rynkiga mimik och muttrar någonting tyst om kosmetik och plastik. Jag muttrar någonting tyst om kosmetik och plastik. Men om det inte längre uppstår någon ljuv musik, ja, om hon plötsligt slutar upp att vara änglalik. Jag kan väl inte skjuta henne, va? För jag kan inget om ballistik. Så jag får väl förgifta fanskapet med arsenik. Ja, jag får väl förgifta fanskapet.